Vill ha en hel kväll med middag och bra underhållning, humor, skratt och sång? Boka era biljetter redan nu. Pepsilon.se. Hej och välkommen till vecka 100. På lördag öppnar Umeås nya restaurang där kunderna förutom att avnjuta en middag kommer att kunna spela boll. Det är orangeriet Boll och Bistro som öppnar upp i gamla Vasagalleriens lokaler. Vi var där redan idag på restaurangens smygpremiär. Ja, vi har försökt hitta någonting unikt. Vi har försökt fånga det vi har satt som tema, att det ska vara, kännas lite som Medelhavet, kännas som ute. Ett ställe där du kan känna det, få lite minisemester helt enkelt. Komma in och trivas, smakrik, god mat till det. Så. Flera bilar fattade inatt eld på Ersboda i Umeå. Totalt blev 4 bilar totalt förstörda och 6-10 bilar mer eller mindre skadade. Polisen misstänker att branden startat av en motor eller kupévärmare i en av bilarna, och det finns ingen misstanke om brott. Umeåbon Josef Stojanov blev tillsammans med sitt lag nyligen 3 när EM i World of Warcraft avgjordes i Kiev. Den 23 oktober ger sig laget iväg till USA för att spela in finalen, där Josef har chansen att bli en 500 000 rikare. Tioårige Isak Portin i Villanäs har något som säkert de flesta i hans ålder bara drömmer om. En egen sportbil. Närmare bestämt en AC Cobra i miniformat som han byggt tillsammans med sin pappa. Tack för att ni tittat, på återseende.